Jag träffade Andreas Lundstedt i logen. Jo, ursäkta. Jag var ju med i Melodifestivalen. Men av den här reaktionen att döma så kanske vi inte ska göra kommande alster. Nej, det är klart vi ska göra det. Det är ju faktiskt jag som bestämmer. Nej, men det är klart vi ska göra det. Och jag tänkte vi ska göra det med denna underbara kör. Det var så himla roligt på repet och det kommer bli ännu roligare nu. Så nu tänker jag att vi går tillbaka till 2015. Året där Måns Zelmerlöw gick och vann den jäveln. Men med all rätt, såklart. Men jag ska bjuda på den låten jag bidrog med i Östersund. Är kören redo? Är gladiatorerna redo? Då kör vi. Bring out the fire! Let's go!